Karlskrona är hemma för oss. I över 100 år har vi funnits här, precis runt hörnet. Ända sedan vi tände den första glödlampan har vi varit drivande i att utveckla Karlskronas infrastruktur. Allt för att göra livet lite enklare. Vi har kommit långt sedan dess, men vi är inte klara än. Vi går till jobbet med ett tydligt uppdrag. Att skapa förutsättningar för ett hållbart och tryggt Karlskrona. Genom cirkulära tjänster, förnybar energi och smarta nät tar vi hand om våra resurser för framtida generationer.